Vlad, chill. Hur är läget? Det är bra med dig. Fett, kul att få vara här. Detsamma, detsamma. Alltså, vi har kommit in i det här spåret bara med tiden vi har lärt känna varandra. Och nu ska vi ha en dokumentär. Right. Hur sjukt inte det? Right on! Liksom. Hur många gånger har vi träffats? 2-3 gånger. En och en halv gång. Det är så här, bara förbi så här, bara, tja, hur mår Harry? Bra. Ja. Hur mår barn? Harry, nice. Fruga, ja, det är bra. Hur ska vi göra kommentarer? Alltså, kör. Du är en sån person som liksom, när du gillar någonting, då kör du. Det är bara att ösa på 100%. Exakt, men det finns inte annat. Jag är väldigt liksom, antingen är det så eller så är det inte alls. Ja, men det får mig tänka på Melodifestivalen. Alltså, vem får för sig bara, ja men, jag är YouTuber, men jag kör. Nu tar jag det också liksom. Ja, men alltså det här är det sjukaste. Alltså jag tror inte du vet. Du förstår inte. Jag tror mycket på Love Attraction. Alltså det man sänder ut får man. Det var bara någon månad tidigare som jag började göra musik. Och så tänkte jag, gud vad kul det skulle vara att liksom utvecklas i det. För jag var skiträdd för det. Och så bara får jag den möjligheten. Alltså jag bara får det. Är det inte så att många gånger handlar det just om att man är lite liksom rädd för det nya området. Och när man väl bemästrar det, då händer det någonting. Right. Jag tror du måste göra det. Alltså Lisa, du måste ingenting, det här är grejen. Du måste ingenting, men om du gör det som är läskigt så kommer du utvecklas som människa. För det är ju det enda sättet för hjärnan att känna liksom så här, oh shit, jag vill inte det här, men jag gör det ändå. Och man kommer ut som en vinnare varje gång. 100%. Och hur känns det då med den här dokumentären? Jag vet inte vad jag känner. Alltså jag tror att det här är någonting som vi börjar nu idag och sen kommer det utvecklas. För jag kommer också... Man hamnar liksom tillbaka i tiden, jag har inte tänkt så mycket. Jag har liksom vissa frågor, du har vissa frågor. Så jag tror att jag kommer behöva göra liksom en nostalgitripp tillbaka. Och liksom verkligen tänka efter hur hamnar jag här? Vad är det som har gjort det? Men det kommer vara kul. Det är en hel del real stories, alltså galna historier. Jag personligen känner att det är mycket som pågår i mina tankar. Av hur jag ser på det content som jag släpper idag. Vart jag är idag, vart jag vill vara. Vad är syftet med allting jag gör här? Lite så. Och det lät väldigt, väldigt djupt, men... På ett väldigt vuxet också. Ja, på ett sätt. Jo, exakt. Man kanske mognar upp nu. Ja. Så det finns en del att berätta. Så jag, med den här dokumentären, mitt syfte är att visa min story, vad jag har gjort, varför jag har gjort det, och sen kanske även tackla saker där. Vissa områden där jag kanske har varit missförstånd i det jag gör. Och även lära ut. Det sker ju massa missförstånd, massa sanningar och falskheter på YouTube liksom. Det är ändå en plats som tillåter allt möjligt att få ske liksom. Det är det. Vad säger du är klimatet just nu på YouTube? Klimatet just nu? Ja, det får man ju bara att välja liksom. Hej, vi håller på att filma! Nej. Alltså, grejen, det är väldigt rörligt. Det är väldigt, väldigt rörligt. Förut var det... Jag personligen känner lite mer... Man kunde vara lite mer fånigare och lite mer skoj och lite mer roligt. Nu har det blivit, jag personligen tycker det har blivit väldigt seriöst. Väldigt liksom svart på vitt, så här är det liksom, det är vissa grupperingar, men det har det alltid varit. Men framförallt, alltså, det är en plattform som växer och jag ser väldigt många nya kreatörer och många nya saker som kommer upp. Och det är galet kul att se. Alltså det är mycket som händer, det är väl det. Men det finns även nya plattformar som kommer upp, som tar över och det utvecklas. Har du kontroll över sociala medier eller har sociala medier kontroll över dig? Det här är nästan såhär cliffhanger-fråga. Man gör det och så lägger man på lite reverb. Och så bara kommer det upp någon såhär asnice. Yes, fast! Glitchet här. Nej. Har du kontroll över sociala medier eller har sociala medier kontroll över dig? Oh no! Men alltså, jag tror att det är både och. Tror du? Alltså, för det är, både och? Ja. Man skapar ju för man tycker det är kul. Yeah. Man gör det som hobby. Och sen så blir det jobb helt plötsligt. Och man bara, vänta, hur fan gick det här till? När hände det här? Och sen så blir liksom, på ett sätt så blir det ju... Så tar det kontroll över dig. Ja. För man börjar tänka, hur kan jag lyckas? Hur kan jag fortsätta lyckas? Om man fick ett alltså, väldigt bra visning ett tag. Och sen börjar gå ner. Det blir ju världens stress. Då tänker man, vad ska jag göra nu liksom? Hur ska jag sälja mig själv den här gången? Ja. Det måste ju vara kamp liksom. Alltså... Det är det först när det händer. Och det är viktigt att inse att det inte är hela livet. För man tänker oftast att det content man gör är du. Det är du. Dina idéer, dina tankar. Precis, det är du. Och liksom, den bilden man släpper av sig själv, den bränns fast vid tittarna. Vid hur de ser dig. Vid hur du ser dig själv. Och det kan bli svårt. För när det går dåligt så tänker man, okej, det går dåligt för min content, vilket innebär att det går dåligt för mig. Och det är fel, har jag insett. Men det tog ett tag. Och det är liksom, det är det som framförallt gör så att
social media stars, aka influencers, aka kreatörer som jag gillar att säga. Man får depression och man går ner i diket. Sen är ju din kanal, den är extremt rolig, den är väldigt så här, den är innovativ. Även om många idéer har ju kanske gjorts i liknande former, så är det ändå din tolkning, din sätt att andas, och det är mycket humor. Och du gör ju väldigt mycket själv. Så det känns som att du har inte gjort det beroende av någon form av nätverk. Du har inte liksom kopplat dig samman med någon, kanske byråer eller... Nej. Du är väldigt själv. Hur har du tagit dig an delen som en ganska entreprenör, som en entreprenör kan man tycka? Det låter jättebra, fortsätt säga så. Vi höjer upp till skyn här, den här dokumentären. Ja, vi sitter i himlen liksom. men precis, jag kan ju berätta. Jag var med i ett nätverk när jag körde med Daniel förut, Norrlands TV. Då kände jag, alltså, det kanske var typ av kanal vi hade, men det kom inte så jättemycket hjälp så. Mm. Så då känner jag bara, när jag startade min egen kanal, jag kan göra det själv. Det är helt fine för mig. Så, och sen dess har jag kört själv. Så sen 2016 har jag kört helt själv. Alltså jag har inte haft någon över mig på något sätt. Det är både bra och liksom, jag personligen tycker att det som jag hade, att jag var med i ett nätverk, att jag fick hjälp. Och så är det känns. Och sen har jag gått independent. Det känner jag varit bra för mig. För då får man förstå. Alltså kolla, jag älskar kontrast. Även när du frågar mig om humor så älskar jag kontraster. Jag tycker att humor är kontrast. Det är till exempel när man säger, ja du, jag är jätteförsent till jobbet, jag måste dra. Och folk bara, okej, men ha det bra, hej. Och du vet, man bara vänder sig om och börjar gå långsamt där. Du vet, det är såhär, man bara, vad gör du? Samma sak, alltså kontrast i allt, tycker jag. Så även där när du frågar mig om nätverk och att vara independent. Kontrast, se hur det känns att jobba med andra människor. Och sen gå independent och se vad som funkar bättre. För alltså, man kan alltid hitta folk som verkligen vill hjälpa dig. Det kanske är det jag inte gjorde när jag var med i ett nätverk. Jag tror att för många kan det vara fantastiskt. Men nu för mig, att vara independent. Jag älskar att ha kontroll över situationen, och det är det jag har. Grymt. Ja, ni hör ju, det finns ju hur mycket som helst. Och vi kommer följa den här resan. På min kanal så kommer ni få se den delen av, liksom, lite av behind the scenes, lite av de här samtalen. Och liksom vad som händer på vägen. Själva dokumentären kommer ju släppas på din kanal. Och det är där den ska vara, det är där den hör hemma. Liksom. Och vi kommer ju göra allt vi kan för att göra den absolut bästa. Preach. Free. Men här kommer en massa godbitar som inte kommer. Så prenumerera, hit that subscribe button.